Så, vi, vänta, kan jag vinka? Nej, det kunde jag. Vilken är det jag vinkar på? Haha, femman. Wee! Så. Illiter Temple. Och Bad Omen. Och Dåligt om man har By. Ni fattar va? Nej! Vi var och lekte i änden en liten stund och så kändes det såhär, nej, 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 över världen. Så, Flower. Är du beredd på att gå och bråka till lite grann i byn? Yes. Vi har befriat två golems, så nu har de tre golems borta i byn. Ah, Och vi har... Söta pumpor. Vi har typ... nästan fullt inventory. Och där uppe är fler villagers. Vänta, jag har full inventory. Jag måste ställa ifrån mig. Nej, men det gör ingenting. Kom nu. Men jaha, du tänker så. Vänta, får jag dumpa saker där? Smäng. Kom nu. Vänta. Kom då, kom då. Jag har ju lämnat min rustning borta i kattstaden. Men det blir bra ändå. Jag får godis. Vi får godis. Jag äter de äckliga som inte Flower tycker om. Till exempel röda små flaskformade godisar som är sura och ska smaka hallon. De är fruktansvärda. De smakar i alla fall inte diskmedel. De där som är blå och rosa. Black. Det är bland det värsta. Men hallå. Du har alldeles jättefullt ju. Jesus, hur mycket endstone du har. Jag samlar på mig. Kolla! Kom då! Sådär! Det kommer tuta. Hemskt. Hemskt. Japp. Okej, jag hoppade in i väg. Alltså, är det dina steg som låter där? Mm. Har du dingelidongat i klockan? Nu borde det komma. Ska vi leka? Var är den? Don't know. Jag ser en kanin. Nu har jag dem, jag hör dem. Och där gör är du? En. Där är den, de står och skjuter på mig. Men va? Alltså varför hör jag dem? Ah, gisset! Varför hör jag dem mer liksom genom din... För jag hör dig ju mycket snabbt. Okej. Död då. Hallå lilla bybo, du måste... Här är en till. Ja just det, jag försöker hålla dig vid liv, är du snäll. Aj, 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 kaktus! Okej, bybo, du är ju... Uff, kunde ha varit jag som dog där liksom. Så, eller vänta nu, ett jättedåligt armborst behöver jag faktiskt inte spara på. Så. Sätt igång röd! Där är de! Här, var är du? Där, här är de! Vänta nu. Vi kan kanske ta och skjuta dem. Miss. Sluta rör på er så förbaskat. Dö. Grattis. Jag fick tofflor. Vattenvana. Kan du lära dig flyta? Men det här är ju en till som har tappat en bok. Curse of Binding. Och Lure 2. Där är oxen också. Oxe! Hallå oxe! Aha, men hallå. Kolla på den! Dumt, skjuter alldeles för högt ju! Jag vet, oxarna, de ser ut som noshörningar. Aj, nu gjorde jag snett. Oj, jag fick en sav. Ja. Jag gillar att golemen dödar också sån här. Yay! Den tog slut så fort! Okej då. Vi hade golemhjälp också.
Jag fick prins hjälte! Jag också, jag vet inte ens vad poängen är. Men vet du vad, vi borde gå runt och titta lite för att jag tror att golems dödar dem också, verkar det som. Den där som, den där boken jag hittade, det var nog efter att... Jag trillade ner en grop. Det var nog efter att en golem hade dödat Illagers. Så om vi går runt och kikar lite grann så kan det ligga grejer, men jag vågar inte lova liksom. Ja, alla får komma och se på mig då, när jag blir hjälte. De glittrade liksom när du stod där. De bara, jag blir hjälte! Gud vad gulligt. Den här, vi säljer... Vi kan sälja ditt papper till den här. Vad är det? Nu har mina fans kommit in. Och så kan vi få någon sån här äventyrskarta sedan när vi har matat den med mera papper. Finns det papper här i närheten? Sån här sockerrör. Vi kan stanna här några dagar. Vad är det? Då får jag vara bint jättelänge. Eller flera minuter. Men du, har du tittat runt i byn överhuvudtaget? Nej. Okej, okay, men jag sätter spawn point på en säng. Så att jag slipper hålla på... Ja, kanin. Men, jag vill men var jag inte just inne i den här? Största husen för att jag är ett av de största husen. Jag tror att det är ganska många bybor här så att jag skulle gissa att de kommer att paxa sängarna. Men vi får väl försöka att... Det här är ju ett dubbelrum. Grön färg. Bröd är i alla fall bra. Aj! Klantigt. Men ska vi inte ha dubbelrummet då? Mamma, jag har hittat ett hus med en balkong. Wow. Och fortfarande inget järn. Så... Okay. Byns hjälte! De har ju får här. Vi ser ett får i alla fall. Så vi kan göra en egen säng sedan. Men jag ska se till att hitta lite järn först. Har de liksom inget... ett torn har de. Hej, Bibo. Ja. Jag bara trillar ner. Jag kan inte ens springa för en trappa. I katten. Är du i katten? Okej. Okay. Tre smaragder. Fick du några smaragder vid räden då? Ja, fyra. Jag fick 9. Så nu har jag 12 sammanlagt. Lite lera, det känner jag inte att jag behöver. Jag hör ljudet så himla mycket. Oj, är det kväll redan? Oops. Okej. Men det här hittar jag en säng att sova i. Har du hittat en säng att sova i? This is my... Okej, jag tar en äcklig godis till. Så jag kan skrynkla ihop mitt ansikte till... Gissas vad mycket bybor är. Och här ligger den och bara sover. Någon sån där med halsduk, en nitwit. Antar jag att det är det. Ja, ja. Det måste ju vara supersöts motsvarighet till gröna tröjor. Här ligger en nitwit till och sover. Nitwit! Det är byns hjälte! Mhm. Då ska vi se här. Sockerrör. Jag springer och tittar om jag hittar lite socker. Men, jaha, men ni sitter fast där nere. Era stackare. Var? Vilka sitter fast? Byborna. De är här nere. De kommer inte upp härifrån. Jag måste rädda dem. Jag ska rädda. Kolla, det ligger en på marken. Ligger en vadå? En bybo ligger på marken. Vadå ligger på marken? Vadå? Här! Men gud, den ser ju inte jag, alltså. What? För mig ligger det någon i sängen här inne då?
för dig. För mig ligger det en inne i sängen här. Inte för mig. Så för dig ligger den utanför på marken. Det är helt sjukt. Ja. Okej, men du får, kan du ta och rädda den här stackaren som står här? Får du bygga så att den också kommer upp då? Men jag är en idiot. Jag ska bara stå här och kila. Jag tycker att det är... Och så hoppar en till ner. De går upp. Jag har gjort vägar så att de kommer komma upp. Mm. Jag börjar bli svettig till min rustning. Så himla rolig. Jag börjar bli svettig till min rustning. Ja, det här är så sandsten. Det blir ju såklart svettigt när man har typ varit i det här och bara måste dra på sin rustning så här bara. Bäh. Ja, ja, ja. Snackis. Mm. Det är jag. Du är snackisen, ja. Snickig snackis. Jag vill inte russa, lilla kattungen. Ah, kitte katten. Den är min. Jaså, där ser man. Okej, så här kanske ni kan tänka er att gå upp då. Ja. Nej. Alla får panik. Alla får panik. Ja. Det här kan jag inte sätta en där. Jag sätter en där då. Okej, jag har ju 3 slots i min inventory. Och va? Alltså laggandet. Är ju lite, alltså Bedrock laggar ju så helt sinnessjukt. Här är liksom en golem ute och går. Långt, långt bort. Jag vill inte vara i byn mer. Men vi skulle ju handla utav den där och se vilken äventyrskarta. Om vi får en karta till ett vattentempel. Där, jag ser sockerrör. Så vi kan göra en massa papper. Oj. Hem. Mm. Var är du? Jag hittade ner till ån. Det finns ganska mycket sockerrör. Jag plockar på mig lite och så kan vi plantera den närmare. Hitta ett vattenhål om det finns. Kan du göra det? Mm. Nice. Jag har just hittat det. Har du just hittat ett vattenhål? Okej, härligt. Till mig. Kommer, jag undrar om jag plockar upp alla som har socker. Okej, finns det jord eller sand runt om? Gräs? Sten? Okej, kan du gräva lite sand eller jord då? Så förstör jag ju bin, det är olagligt. Ja men, det är så himla vattenpöl du har hittat, jag förstår. Kan du se om det finns en naturlig vattenpöl eller? Ja. Jag vet att du vet att du är med. Rackarns jungle. Nu har jag hittat det. Ja, bra. Är det jord eller något runt om då, så att vi kan plantera sockerrör? Då tar jag med sockerrör som kommer växa otroligt långsamt. Vad är det för något vattenhål du har hittat nu då? Något som inte funkar, eller hur? Okej, vi lånar deras trädgårdsland. Det är jord. Ska jag ta med mig den här golemen? Kom nu, golem. Du kan inte hålla på att landa runt ute i öken. Öknen, kom här. Oj, jisses, prosit lilla unge. Oj. Okej. Tillfälligt avbrott för Flower där liksom. Men det är okej. Jag håller ju på att släpa med mig en golem tillbaka till byn. Så du säger att vi ska låna deras jord. Deras lilla odling. Okej. Nåväl. Ja, fast man kan inte odla sockerrör på odlad jord. Så vi måste hoppa på dem. Ja, så. Gör det. Varför missar jag då? Så. Jag försöker att hoppa på dem, men det... Ah! Nu. Tänk att det ska vara så svårt att hoppa på jord.
Nu. Så. Och. Vad gör du nu? Vad är det som jag över kaktusarna. Men. Mm. Gör vi kaktusarna. Ja. Bra. Eller något? Jag bara. Några lite liv. Nu ska jag ställa mitt pratingtelefon. Jag ställer det här. Det här är Chess. Jag har inte ett pratingtelefon. Men de är nästan identiska. Så och. Okej, jag har två papper. Eller något. Men. Okej, den där gubben vill ju ha 17. Har du sett en. Vänta nu, vad är han med fåren? Han har en smoker. Så jag kan tillaga min. Aj! Vad var jag för något? I'm a rebel. Okej. Okay. Rebellsvärdet. Vad var jag att elda då? För stockar. Det blir bra. Tillagat ruttet kött. Kan det vara något att ha? Får inte det, va? Mm. Oj. Så. Har vi gått igenom alla hus här, eller? Här är en kista som ingen har öppnat. Eller så har du öppnat den och bara tagit allt utom bröd och vete. Det här är ju så himla lustigt. Det här pytteutrymmet som leder upp till en liten balkongliknande grej. Jag ska bo i det här jättestora tornet. Yes. Det tycker du. Ja. Över natten. Över natten. Nu går det lite mer bröd. Lera. Han gav mig en middag. De gav dig medaljer. Jo. Så. Här är liksom värsta hålet. Jag ska vara ninja. Vi ska vara ninja. Och hoppa ner från taket. Nej. Ja. Ouch. Kan jag inte bara springa då? Okej, jag sätter igen det här. Alltså, på riktigt. Hur kan någonting växa så långsamt som det här gör? I och för sig skulle vi ju kunna göra det eftersom vi ändå har fusk på den här världen. Det är så drygt. Och så när man liksom har spelat på Java. Respawn-radie. Slumpande tipp 100. Nej, inte 100 för 70 stycken. Jo, det är 100. Men vad? Alltså, sluta nu. Nu kan vi se hur snabba kaninerna är. Alltså. Wow, jag såg den här växa upp. Såg du en kaktus växa upp? Ja, det här var fort. Kaninerna är precis lika snabba som innan. Oj, vad de fort växer upp. Kolla vad fort! Nog höja ticken. Jag höjer nog ticken ännu mer. Nej. Hör du. Vad du härjar. Kom lilla kanin, du är mitt husdjur nu. Okej. Okay. Men kan bara sätta 1000 tick. Bara. Ja, jo, bara. Kom då kanin. Alltså. Osh. Okej. Okay. Du åtgärdar det här med ticken nu. Det här går inte bra. Jesus. Nej, kaninerna blir inte snabba med det lagget. Hallå, det är helt galet. Fixa till det här nu. Lagga inte.
Du, bara lägg av nu. Okej. Det här blir helt sinnessjukt. Vet du ens själv hur du sett till? Men ja. Men det är du som har ställt till det, så du får fixa. Ja, har du satt den på? Tre eller? Nähä? Men sluta nu då. Vad hade du på innan? 1000 eller vadå? Herregud. Alltså. Så, ska vi ta och sova? Ah, bebiszombie! De är extra snabba. De dör extra snabbt också tydligen. Där är det upptaget. Jag vill inte störa dem för mycket liksom. Men varför... Nej, jag råkar slå en. Ja, men du ska ju sova i en ledig säng, unge. Ligger du... Ja, bra. Vänta, golan ska... Nej, jag tror inte den gör det. Men ja, jag vet inte. Aj, aj, aj. Vackans. Var har vi nu kvarsgubben? Det är bara det att jag måste få tag på lite redstone nu. För att nu ligger det en på golvet, på marken. Och har en mag, alltså den har dörren i magen. Hyfsat udda alltså. Snyggt. Only in bedrock. Där ligger, gick just på bilen. Ja, men det kan vara den. Det är nog den som har råkat åka ut lite när jag gick runt. Jag gick in i huset och ut igen. Nej, det är fortsatt inte den. Det är ett annat ställe. Åh, var det kartgubben då? Jag har tappat bort hans hus. Var det här uppe? Här då? Ja. Men, hur lång tid ska det ta? Vilken sort fick du? Nej, men alltså grejen är att jag måste ju handla mer än flera gånger. Ska jag köpa en empty map kanske, bara för att få upp honom i nivå? Okej, hur ser det ut med sockerrören? Vi har ju tick 100, så det ser bra ut. Tick 100, alltså du är galen. Det ser bra ut, jo. Okej. Okay. Så, nej, det är inte fuskigt alls att ha på tick 100. Inte alls konstigt heller. Men varför står du här och knuffar på mig? Varför går inte du och spelar istället? Vet du, du skulle ju kunna vara så snäll och göra en wooden eller stone hoe. En sån här som en odlingshacka. För att det är användbart att ha det. Jaha, men vad sjuttsiken gjorde jag av när det kartgubben då? Varför... Har inte jag något lokalsinne? Ja, men vadå? Du kan väl ändå använda den? Var bor kartgubben? Är det här? Där är det ju kartgubben. Vänta! Varför är det låst? Level 1. Var vi tvungna att plantera sockerrören liksom i andra änden i byn? Ja, men köp. Vi behöver en kompass för att han ska vilja sälja en sån där skattkarta. Då var man men man har en kompass. Har du en kompass på dig? Ja. Men vad bra. Vet du, jag ska göra mera papper. Jag tror att jag har det. Jag tog med mig. Måste vara här någonstans.
Okej, okay, men kan jag inte hitta min kompass? Om du har en så är det bra, annars så fixar vi det på något vänster. Okej. Okay. Så långt kvar. Lugn. Lugn, älskade unge. Hallå? Shh, du kanske har lagt ifrån dig din kompass? Eller hur? Du kan ha lagt ifrån dig den hemma innan vi drog till änd. För vad skulle du med den till i änd? Eller hur? Nej, men alltså kompasset fick jag när jag gick ut ur änd. Fick du kompassen när du gick ut ur änd? Mm. Vad då fick? Vad då ifrån? Jag tog den ur en kista, okej? Okay? Ja, men säg det då. Så är den inte här i min kyrka. Inte min inventarie. Lugn, snälla. Det kommer att bli bra i alla fall, vet du. Ja, fast världen går inte under, vet du. Det är ganska lätt att göra kompasser. Alltså det här med tipsen är helt galet. Jag har väl inte på 100. Okej, okay. Så det vi behöver göra nu. Alltså grejen är att vi spelar fortfarande in. Men vi gör så här. Att vi går till kartgubben. Det här är inte någon kartgubbe. Men folk gillar oftast att kolla på kartgubben. Ja, jag kan göra. Okej, vi måste få upp den till level 2. Så, jag tänker så här. Att vi avslutar videon. Vi jobbar på och fixar en sån där karta och så ser vi vad det är för någon karta och så springer vi på äventyr. Okej? Okay? Men var är du då? Jag är hur ska jag kunna... kartgubben. Men jag gick just därifrån. Okej, okay, så jag såg inte dig när jag gick. Härligt. Kan du inte komma hit då så... Nej, jag kommer till kartgubben. Jag kommer till kartgubben. Okej, okay, jag gör några papper till då. Kan du sluta försöka riva inredningen i lägenheten? Den här stackars bonden bara står här vid sin kompost och stirrar på sockerrör. Jag har en dator. En helt egen dator. Okej. Jag vet. Ja, det är helt korrekt. En egen gaming-laptop. Okej, okay, så. Försök att hålla fokus en liten stund till. Bara lite till. Jag tänkte att vi handlar med kartografgubben en gång till. En sista gång. Mm. Så. Så. Jesus, vad många pipor. Men kolla, kartografgubben. Men vänta! Ja, jag vet. Ja, jag vet, säger jag ju. Lugn nu. Det som är pyttelitet. Så, ska du komma ner eller ska vi vara där uppe eller var ska du vara? Inte från pepparkakeland, för jag ska... Du kommer inte komma från pepparkakeland. Bra, kan du stå still? Var ska vi så? Här? Okej, okay. Fixar du till tixen sen då? Okej. Okay. Bra! Vänta. Men vi i alla fall. Tack för att ni har kommit hit och tittat. Och hoppas att ni kommer tillbaka. För, ja, för skoj skoj, liksom. Och... Ja, vi ska jobba vidare på att fixa med den här kartografgubben. Vi ska ha en sån här karta, en äventyrskarta. Så ska vi ut på äventyr. Så, vi ses snart! Jag kan inte göra någon vinkning. Hej då! Sådär! Ciao! Du bara vinkar. Jesus vad bybor!